Bliver bilen ren? Jeg bliver bilen ren. Ja, snart bør den tvætte ordentligt. Nu kommer de stora borstarna. Oj, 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 oj. Oj, som det låter. Som det låter. Åh, titta. Åh, titta, titta. Nu kommer borstarna igen. Oj, som det låter. Klapp, klapp, klapp. Var den färdig? Ja, för nu kommer den nu ännu mer vatten, va? Ja. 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 Nu torkar den. Nu torkar den. Det är sen, nu blåser den på bilen. Nu blåser det på bilen. Nu blåser det en massa. Ja. Ja. Det är snart färdigt.